Tjena allihopa och välkomna tillbaka till ännu en episod av Overwatch! Säger du den här gången? Säger jag, för guess what guys? Finally. I have just skaffat det! Martin has returned from the dead. Yeho! Här kör vi på den nya banan Eichenwald. Valde. Precis. Eichenwald. Eichenwald. Och vi kör igång. Det är gott, ja. Yes. Martin skaffade det här för några dagar sedan och det här är första gången vi spelar in. För nu är vi äntligen reda från allt jobb på gymnasiet. Ja, det är så mycket alltså. Det är inte linjen, vi bestämmer oss för att göra det här istället. Så idag är det fredag eftermiddag. Fredag eftermiddag. Och det är dags att rekorda, tagga, alltså. Och du som till och med tvekar på att skaffa det spelet, var är du din? Ja, jag vet inte vad jag ska välja, på panik här. Vad har vi i laget? Ganska mycket. Jag vet inte. Vet du vad, du kör tank så byter jag till Lucy. Lucio. Lucifer. Jag har levlat ganska mycket sen sist också och fått massor med nya legendaries. Varav det här är Epsilon skinsen. Yeah. Och du har en legendary till Diva. Precis. Ja, alltså det var rätt synd att du inte fick din silver alltså, som du ville ha alltså, det, men nej, jag tycker en gulligare blir coolare och coolare ju mer jag spelar med. Jag måste stå still. Nej, nej, nu kör vi. Oh, tagga. Kom igen då. Brio. Ah, wow. Det börjar bra. Det börjar bli fäkt. Nu kör vi här. Jag ser med Winston. I början körde jag likadant som kallar nästan. Jag körde också bara Junkrat sådär. Men jag började lära mig fler och fler gubbar. Winston är en av dem du har börjat gilla. Ja, Winston jag börjar gilla mer och mer precis. Oh! Kom hit då, jag är det healing. Wow. Jag dog. Jag dog, va? Jag dog, va? Men var du? Nu kör vi här. Ja men varför dör alla förutom jag här? Jag bara berätta vad det är så kommer jag. Jag kör risky som attan. Vänta, stå still, rör dig inte. Jag fick han. Okej, här nu, gör det här nu. Det är en turret här. Vadå, var? Holy shit! Hila mig! Nu kör vi! Oj, jag dog inte. Oh my god. Nej. Jag healade så mycket jag kunde. Kan du ta såna extra healing eller? Ja, när jag klickar E så blir det förstärkt liksom musik. Nice. Okej. And I'm back in the fight. Kom hit din stora hoppa. Han går på dig enbart känns som. Han går bara på, jag känner också det. Vi får ursäkta om det ser ut som jag värsta noob eller vad men alltså. Nej, du är ingen noob. Jag är liksom du är nybörjare. Fast du är väldigt bra för att vara nybörjare. Ja. Du har inte spelat mycket alls, hon är redan level. Ja, vad är du? Level Första gången. Nej, han hatar mig! Han hatar mig alltså! Det är helt sjukt, han går bara på mig den här. Jag har ult redo. Vänta, kom nu kör vi. Jag väntar på de andra lag med drömmen också. Oj. Han tar väl lätt. Jag kör min ult här nu. Kör. Nej, han inte klickar Q. Jag blir stannad. Nej. Kom hit din apa. Nej. Fyra pers alltså, vad har. Nej. Jag kunde skjutit ut dem med min högerklick. Det känns som vi behöver visa långt. Jag tänkte det. Alltså. Vi behöver ingen bastion. Får vi alla så låg level? Bastion. I vårt lag. Vad är det för level? Hur är det med det? Okej, nu ska jag köra lite. Få lite kills nu istället för att rusha in och dö hela tiden. Hjälp mig, frys! Det är en frysgubbe till vänster, typ ni kallar. Hjälp mig! Fick henne. Hur många gånger inte Reinhardt ens skjutat här nu? Jag kommer bakifrån nu. Ja, jag dog. Alltså jag tror vi måste byta lite karaktär där. Ja, ah, okej. Okay. Ja, Reinhardt. Ja, men det är bra. Vem ska jag köra som då? Du behöver. Var ju två Winston, var 17. Ja, det är kanske inte jättebra. Jag måste ju spela healer för det är ingen annan som vill göra det.
lugnt för mig. Jag gillar att spela healer. Tycker jag är lite synd med Overwatch nu med quick play nu, för det är ingen som spelar support nästan. Det sa du förra videon också. Kanske jag sa också. Repa dig, Kalle. Men de är så... Kom igen nu. Monkey... Jag kör med min... Åh, shit, alltså det är... De är... Ska vi byta nej. Lite karaktärer? Ja, nu kör jag Soldier 76, nu kör jag gubbar. Ja, jag byter inte, jag kör fortfarande Lucio. Nu försöker jag ta lite kills här nu istället. Ja. Ta bort lite personer från fältet. Det låter bra. Det är en frisgubbe här. Frisgubbe, det finns här. Ta hand om henne. Holy shit. Healing, det finns en healing station där borta. Död, Reinharten. Han är död. Åh, hon har lite hopp. Nej, ja. Jag fick han dig. Ja, han är. Så, vi har han. Jag kör bara nu. Du har ingen tid kvar. Jag säger det. Jag bara springer. Nej, men jag ska... med. Jag är så dålig. Jag tänkte heala och bara springa in. Nej, alltså sickest game. Det var kaos. Hoppas det var ungefär sem... Amen. Amen. De behövde... De... Ja, vi ger dem det. Vi spelar inte så bra, är dåligt så. Eller vad säger jag? Vi spelar inte så bra som vi brukar göra nu med VD. Ja, precis. Ja. Det är alltså jag har hört att folk tycker det är roligare att se folk som spelar dåligt. Ja. Så därför spelar vi så dåligt vi kan just nu. Vi försöker spela bra men vi spelar dåligt, så det är ju inte bra. Men vi tar en kort paus här, vi kommer snart tillbaka. Kör vi kommer snabbt tillbaks. Vi har ett till inslag här. Både jag och Martin lyckades levla efter den här dåliga matchen. Så vi öppnar låda. Är du redo? Ja, kör du först. 3, 2, 1, öppna. Rare. Två rares fick jag. Och lite guld fick jag. Inga duplicates, det är ovanligt. Det var ganska 50 guld då. Wooden Stone. Hanzo Storm. Saria Focus. Nej, vi ska säga att det var inte så Tinas bästa. Nej. Yeah. Vi kommer snart tillbaka igen. Hollywood, we are back in action. Nu ska vi defenda här. Defenda här på Hollywood. Vad kör man då är frågan. Okej, de har en Junkrat. Jag har, Junkrat, jag vill köra dem. Men, ja. Jag ska inte Junkrat, kolla här. Jättefint. Vem ska man välja? McCree kanske. Gör det, du ska välja Winston. Winston, ja. Tror jag på. Jag körde Winston förra matchen, det gick... Alltså allt kommer kunna vara bättre än förra, känner jag. Ja, Winston brukar vara... Han är ganska bra att komma med Symmetra på den här banan. Om vi har en Symmetra-lag, det hade vi inte. Jag skulle ändå säga att jag är bättre på att typ defenda än att... Ja, men det är oftast lättare att defenda, skulle jag vilja säga. Ja. Så... Let's crack on! Alltså det rycker lite så här ibland, alltså. Gör det? Jag tänkte att jag är för låg... Ja, om det händer för mycket saker. Men, ja, men det kan nog vara FPS-droppar. Men det är konstigt att du får det, inte jag får det. Vi har fått samma inställningar. Jag tror det. Jag tror det. Jag tror det, din lilla skunk. Din lilla skunkelunk. Du står här, du, din lilla... Står du också här, ja? Ja. Ja, men du ska inte stå här. Ja. Kolla här nu. Du ser han mig, han blir rädd. Han är rädd, kom hit. De kan inte kalla, du står i vägen. Backar du lite så kan jag skjuta dem härifrån. Sådär. Ser du dem eller? Skjut han. Han kommer in där. Hjälp mig! Tack Martin. Det var bra kombo där. Du behöver dock healing. Let's drop to beat. Här inne, tror jag det finns healing. Ja, hjälp mig Kalle, hjälp mig! Jag är bakom fienden! Och ändå så dog jag, tack för den hjälpen, jättebra där. Jag sprang in i ett hus, det tog 3 pers där inne. Ja, men du, Genjin kom ju bakom oss. Ja, men jag tänkte att du tog hand om honom. Ja, precis. Så det kan gå. Soloplay kallas det, va? Ja, vad är du för level nu? Det gillar vi. Du är level 20. Wow, 20. Bra jobbat. Ja, men tackar. Jag kan tänka dig. Nästa vecka är level 40. Ja. Det tar ju längre tid att ranka nu när man är hög.
högre rank. Det är ju 22 000 XP per level. Nu är det typ 11 000 XP för dig. Nej, jag också typ 22 000. Du har det? Ja. Risky place, motherfucker. Kalla alla följ efter dig just nu om du inte märker det. Jag vet. Tack, jag vet. Är det våra? Ja, det är våra. Han är låg, han är låg. Han var låg, han är inte alls låg längre. Nej, jag kommer dö. Ja, det var vår. Så nära jag fick ut honom. Jag flashade han precis. Ingen mig. Vi har bara... Ja, vi har en mig. Oh, nya skinnet! Jajamän. Den fick jag igår. The B-drill. B-drill. Jag vet. Åh, oh, men seriöst! Seriöst. Helt hopplöst, seriöst, värdelöst. Han hade 9 HP kvar. Som vanligt. Men varför står McCree bakom mig när jag gör sådär? Nu fick de pointen, det var bra jobbat av oss. Good game. Nej, vad ska jag. Vi fortsätter. Diva re-engaging. Jag har lärt mig att spela med gubbar nu också, nu spelar han inte bara samma. Vad du vet. Du ville aldrig gjort spelet bara samma. I början spelade jag väldigt mycket samma. Nu har jag faktiskt börjat spela med mig, även fast jag hatar henne till död, men... Nej, nej, nej. Jag dog en gång till. Ja, nej, det går inte. Nej, jag ska inte vara negativ. Nu vinner det här istället, känner jag. De har inte kommit någonstans. De är 4 minuter. I kort tid. Vi tar ut det lätt. Ja, oh. Han är här, han är här. Vi har också ult redo för en kvart sen typ. Oj. Är de här eller? Ja, för jag fick ut honom. Jag hörde det som ett green någonstans. Nej, det var jag som körde min it's time. Men var kan finnas lite healing? Vi har ingen healing laget eller? Nej. Jag kör hissen upp nu istället här. Så stänger jag höghöjdar. Höga höjdar. Diva, diva, diva. Här kan man stå och få lite kills. Men nej. Hamle, hamle. Nej. Men så vänta, kolla, jag flashade en Genji och sen använder han sin L-shift och så flög fram mig och knivade mig. Fast han ändå så var flashad. Ja, men det kan vara att han antingen att han återhämtar sig eller att han klickar på shift precis innan du flashar han. Förstår du? På din skärm så blir det som du flashar innan han rörde sig. Fast på hans skärm så är det ut som. Det kan inte sätta ut lite allt möjligt. Det gör hon bara för sig själv. Ska vi flytta tillbaka den lite eller? Ja, gör det, men man måste ha lite HP någonstans. Jag vet inte var man kan få det. Jag måste ha lite HP någonstans.
så nu har jag lite mer liv och röra mig med. Holy shit. Nu kör vi här. Det var perfekt med någon soldier just nu i laget. Varför kan jag inte... Han har lite lite hopp så det finns... Var kommer alla ifrån? Holy shit, det var fel person! Jag tog henne. Okej, Reaper nu. Nej, han är så nära på att dö. Han är så nära på att dö. Kom hit! Nej! Säg inte att han klarade det. Yes, jag fick han. Nice, och där vann vi. Nej, och det var en minut kvar. Oh shit, jag trodde det var några sekunder kvar bara. Nej. Nu är han på mig igen, känns det som. Kanske han inte... De har en Mercy uppe på taket, jag försöker ta ut honom. Henne. Jag ska åka upp på det här taket här. Ska vi se om... Det lönar sig. Nu har de mig. Det börjar gå lite bättre här nu. Ja. 14 kill i sångar du? 17. Jag tror vi vann där precis. 17. Ja, de kommer här nu. Ja, det var bra jobbat Martin. Det var fett nice faktiskt. Well done. Men det här får vi verkligen för den här videon skulle jag vilja säga. Jo, men det tycker jag också. Det var, men det var trevligt faktiskt. Trevligt, ja, att... trevligt att vara tillbaks på kanalen. In action, ja precis. Och kul att skaffa vårt chans, det är ja, nice. Och du tvivlar. Hur kunde du? Jag fattar inte, det var inte särskilt en kill fick hon. Ja, en kill. Ja, kan jag klicka på jackpot. Ja, ja, det är en kritisk. Men vi hörs i nästa avsnitt, så ni får gärna lämna en like. Subscribe. Och kommentera. Och tipsa om kanalen till andra personer, för det är alltid kul att få respons. Martin. Yes, ja. Så yes. Vi hörs någon annan gång. Det gör vi. Ha det gött. Hej.